Ja, jag har lyckats göra världens stökigaste graf. Vet inte om man ser färger ens. Den lila är x-axeln. Och så är det en som är lite brun. Som är den här. Peach heter den. Och så är det en ros. En bebisrosa som är den där, ja. Rosa är bara uppe där. Jag ser.